Kära systrar och bröder i Kristus, Jesus fråga till lärjungarna i dagens evangelium handlar inte om någonting subjektivt. Vem är jag för er? Det säger inte Jesus. Nej, han frågar efter människors utsaga om ett objektivt faktum, om hans sanna identitet. Vem säger människorna, vem säger ni att jag är? Aposteln Petrus svar är den bekännelse av Jesus sanna identitet som grundlägger kristen tro. På den här bekännelsen byggs hela kyrkan, på bekännelsen och inte på förträffligheten hos Petrus, de andra apostlarna eller de efterföljande påvarna och biskoparna, hos alla troende, inte ens förträffligheten hos oss. För att bevara den här bekännelsen och tron som kommer ur den genom tiderna ges en särskild auktoritet åt kyrkans läroämbete. Påven och biskoparna och prästerna och diakonerna till deras hjälp, vigda i den obrutna kedjan av bekännelse och tro från Petrus. Återigen, den här auktoriteten ges inte för vår personliga förträfflighets skull, utan bara som särskilda verktyg för Kristus trots alla våra brister. Om tron inte skulle ha en objektiv grund, alltså en grund som inte beror på våra personliga styrkor och tillkortakommanden eller på våra åsikter, utan som vi erbjuds ta emot och omfamna för att sedan försöka gestalta allt mer i våra enskilda liv efter. Ja, om det inte vore så att tron är något vi omfamnar, som är där som vi omfamnar, så kommer tron förr eller senare bara att bli en tro på oss själva. Det är vad Jesus menar med människors tankar när han så, får vi säga, ganska skarpt, nästan riktigt otrevligt faktiskt, tillrättavisar Petrus för att vilja hindra Guds frälsningsplan på grund av egna mänskliga åsikter och prioriteringar. Även om de som hos Petrus har goda avsikter bakom sig, Petrus vill ju förhindra något fruktansvärt, så skulle de ju leda fel, det vill säga bort från det Jesus har kommit för att göra. Enbart god avsikt räcker alltså inte. Varningen är relevant för kristna i alla tider, också för oss idag. Det som de facto uttrycker, det som handlingen de facto uttrycker, oavsett avsikten, måste faktiskt också vara gott i sig, det vill säga förenligt med Guds vilja. Jesus förbjuder sina anhängare att tala om hans sanna identitet, och det här brukar kallas för Markus hemligheten eftersom det görs oftast i Markus evangeliet. Och det beror på att Jesus lidande och död först behöver inträffa, och så hans uppståndelse, för att människor verkligen ska kunna förstå vem Messias, Guds utvalde befriare, är och vad han har kommit för att befria oss ifrån. Och förstå att denne lidande befriare verkligen är den som profeterna hade förutsett många hundra år tidigare, som vi hörde ett exempel av i första läsningen ur Jesajas bok. En messias som inte är korsfäst och uppstånden från, det vill säga besegrare av döden, är helt enkelt en falsk messias. Jesus vill alltså avlägsna sig från alla föreställningar om att han har kommit för en politisk, social, ekonomisk eller till och med ekologisk befrielse. Messias är inte en politisk ledare. Jesus kommer inte med något politiskt program, utan med något mycket större och viktigare och mer grundläggande. Räddningen från döden, som vår responsoriesalm idag beskrev, till det eviga livet med Gud, eftersom han själv också är Gud. När vi förstår, tar emot och bejakar den här befrielsen som Jesus kommer med, då kan den börja verka i oss redan här och nu, och därmed genom oss, genom att den verkar i oss och genom oss, få en massa konsekvenser här och nu, också politiska, sociala, ekonomiska och ekologiska.
Så som andra läsningen i Jakobs brev beskrev det. Våra handlingar som uttryck för vår tro frälser. Men just för att de är tron som lever och utförs för Guds skull. Det vill säga av viljan av att Guds vilja får ske. Därför är innebörden av de handlingar som följer av den frälsande tron ytterst, som Jesus också säger uppmanande, att förneka sig själv, bära sitt kors och mista sitt liv. Alltså, som han, med honom, för hans och Guds skull. Det här betyder att försöka undvika och avstå från sånt som kan försvåra eller äventyra vår frälsning, även om det kan smärta och kosta. Det betyder att acceptera olika slags hån, förföljelse, men också sociala begränsningar för sanningens och den gudomliga kärlekens skull, den som vill vårt bästa, vilket inte alltid är det vi vill här i tid och rum. Vi tror ofta att vi vill vårt bästa, men vi fokuserar verkligen på tid och rum. Den gudomliga kärleken vill vårt verkligt bästa, det vill säga vår eviga frälsning. Någonting bättre kan inte finnas. Att förneka sig själv och mista sitt liv, som Jesus uttrycker det, betyder alltså att försöka ordna livet här och nu efter Guds värdeskala som Jesus Kristus uppenbarat och kyrkan i alla tider förkunnar. Och inte efter världens eller ens egna värdeskala, hur bra avsikter man än tycker att man har med den. Och notera att det handlar alltså om att försöka, att göra vad man kan. Med Guds hjälp, främst evkaristins och biktens underbara sakrament, och med tålamod om att det ofta är en process av två steg framåt och ett tillbaka. Men där riktningen är det viktigaste. Gud kommer inte att döma oss efter hur vi lyckades av egen kraft, för det gör vi aldrig. Gud kommer att döma oss för att vi försökte med hans hjälp. Så ställs en fråga till var och en av oss som vill följa Jesus. Vad är jag beredd att mista och avstå från? Det vill säga sånt som inte är handlingar som kommer ur och ligger i linje med vad vår tro faktiskt säger. Den som är Guds sanning uppenbarad för världen. Vad är jag beredd att mista och avstå från för att följa Jesus också genom allt lidande? Så som egna försakelser för sanningen och andras orättvisa behandlingar till uppståndelsens härlighet. Och vidare kan vi fråga oss, kan jag fråga mig, förstår jag hur Jesus vill hjälpa, ge kraft åt och rikta mina handlingar? Inte minst genom den heliga eukaristin där han buren av fysisk materia i brödet kommer in i och blir del av min materia, av min kropp. Förstår jag hur han också vill ge sin hjälp genom sitt tilltal till mig i mitt hjärta, det tilltal som jag kan uppfatta i regelbunden bön. Det är bättre att be ofta och kort än att be sällan och långt. Ja, de här frågorna vill Jesus att vi ställer oss och försöker besvara med hans blick på våra liv. Så kära vänner, när vi nu strax med hela kyrkans offer får bli delaktiga i hans offer på korset och möter honom verkligt närvarande i sakramentets bröd som blir hans kropp, låt oss då be om att allt bättre kunna ta emot hans nåd. Den hjälp han ger, gåvan av sig själv och sitt gudomliga liv med Fadern i helig ande, som är tillräcklig. Precis det, ja precis allt som vi faktiskt behöver för att våra liv här ska kunna börja ordnas och växa i helighet för det eviga livet. Amen.